heter du? Ralf. Röja Ralf. Du är inte härifrån, va? Jo, eller nej, jag menar jag är inte precis från den här trakten, men jag har en del jobb här. Vadå för jobb? Bara vanlig beskärning av godisträd. Du ska nog undra lite för att hela området är faktiskt stängt medan vi jobbar. Vilka är vi? Godisträdförvaltningen. Jaha. Och var är alla andra då? Det är bara jag idag. Så det var liksom som ett kungligt vi? Japp, så är det. Hörru, är du en luffare? Nej, jag är ingen luffare. Jag är upptagen, okej? Okay? Så du kan väl gå hem? Vad sa du? Jag hörde inte, för din andedräkt får mina öron att domna. Du, jag försöker vara snäll. Jag försöker vara snäll. Sluta härma mig. Sluta härma mig. Okej. Okay. Okej. Okay. Det där är oartigt. Och det här samtalet är slut nu. Jag skulle välja en annan gren om jag var du. Jag är från godisträdförvaltningen, så jag vet... Det är en dubbelrand. Dubbelränden går av, dumbom. Nej, varför är dina händer så läskigt stora? Vet inte. Varför är du så läskigt irriterande? Mm. Och varför är du så läskigt... Mosiga mandariner är också en guldpeng! Tänk inte ens tanken, den är min! Varför du får en... Hörru, vänta! Jag behöver inte tävla, för den är min! Kom tillbaks! Hitt med den! Hitt med den! Ge mig den!